Tagning. Men oj, gud vad är det här? Här måste jag ju gå in. Behind every product, there's a supply chain. You need to know about it. It's part of the game and you participate in it. So let's get with it and take a small trip through business. Vad vill bananen veta, höll jag på att säga? Här har du information om Västsahara. Det kommer att hända saker där, så att det skådar om det. Jag tänker att ni har färdigt saker, så det är jättebra. Make it fair, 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 make it, make it. Säg något då. Och de har kyrka för färdtid. Det är så make bra. Make it fair, you gotta make it fair. Make it fair, make it fair, make it. You gotta make it, make it. Saker är färgfridmärkta. Ja, det är det. Men det är ju perfekt. Alltså kläder. Make it fair, make it fair, make it. She gotta make it, make it. Och nu vad tycker diakonia om färgfrid? Vi tycker att färgfrid är bra. Make it fair, make it fair, you gotta make it fair. Och färgfrid är ju lite... samma sak som dig. Nej, det är inte samma sak som dig. Vi jobbar ju med samma mål lite. Att göra världen till en rättvisare plats. Vill bananen köpa en rättighet? Vad är en rättighet för någonting? Man kan köpa en rättighet. Det här handlar om rätten till mark för bönder i Colombia. Mm. Eller kanske en... kanske vill, bananen kanske vill ge sin farmor en säkrare förlossning till jul. Jag har alltid velat ge farmar. En säkrare förlossning. Mm-hmm. Ja, då får man lite paket och ger bort alltså. Då kan man vika ihop en sån här och så blir det en jättebra present. Underbart. Vad tycker man om detta? Att det är jättebra. Make it fair, make it fair. You gotta make it fair, make it fair. Make it fair, make it. You gotta make it, make it. Änglamark. Det är märket nummer 1. Jag känner den till sen tidigare. Känner du till det, Micke? Ja, jag känner till Ängelmark. Jag undrar om det är Fairtrade. Jag står ju här tillsammans med en banan. Ja. Nej. Idag kör vi inte så hårt med Fairtrade. Utan det är Ängelmark som är vår grej idag. Men här har ni Fairtrade. Här har ni Fairtrade. Där har ni Fairtrade. Här har ni Fairtrade. Det är underbara choklad. Fairtrade-sidor har jag faktiskt aldrig sett förut. Jag blev imponerad av det. Och sen chokladen förstås. Det är ju bra att vi har. Hur är det med de här då? De är Fairtrade. Fick du med? Jag tycker det verkar som att det här är jättemycket Fairtrade-saker. Men vad är det här? Det här är något med EU. Just det, ekologiska. Just det. Den här då, får vi se på den. Nej, det är det här märket. Du känner till det, Micke. Ja. Men det är något annat. Det är något nytt. Och här då, hur har vi med teet här då? Jo, det är naturligtvis för sig. Nya paket. Och den gamla är färdig. Så det var ju riktigt mycket. Ja, make it fair, make it fair. You gotta make it fair, make it fair. Make it fair, make it. You gotta make it. Eftersom jag då är Fairtrade-banan, som du ser, så undrar jag är projektet visualiserade och rättvisa saker. Är det här det? Ja, det är det, absolut. Det här är bara det kommer allting från kooperativ i Latinamerika. Till exempel de här, allting som kvinnor har gjort där i några kooperativ i Cochabamba.
Men jag vet inte det är på något sätt. Men det är perfekt. Bra. Make it fair, you gotta make it fair. Make it fair, make it fair, make it. You gotta make it, make it. Det är perfekt. Absolut, självklart har vi fairtrade saker. Kalsonger, trosor. Livsmedelshandeln är en samlingsplats för alla de organisationerna som arbetar inom World Fair Trade Organization kan man säga, eller på olika sätt stödjer de 10 grundkriterierna som finns för Fair Trade internationellt då, då. Och det är World Fair Trade Organization som är öppen. Och här kan man se vilka som är med på den här lilla broschyren. Och vi finns på en hemsida helt enkelt för att underlätta för konsumenter. Och säger vi, vem som helst kan ju säga att de är schyssta. Men går man in i det här så deltar man i ett slags nätverk där man kontrollerar varandra och där man liksom plockar fram information och där man följer de här kriterierna, 10 kriterierna fullt ut. Så man inte bara halvföljer eller vad jag ska säga sådär. Man har någonting man gör eller så. Det är perfekt. So I just told you about the links in the chain. May have made you start to think about change. So why not decide to buy responsibly?